Ja. Sen har vi ju mina Let's Dance-kollegor, det är Tony Irving och Ann Wilson från Let's Dance-juryn. Ja, väldigt stiliga måste jag säga. Hela det gänget är otroligt snygga. De är ju vana att klä upp sig. Jo, men det ser man liksom. Här har vi två killar som är rätt och kolla Ann liksom, smashing med ett litet släp. Alltså, vi måste gå fram och prata med dem, eller hur? Ja, spring fram. Hej! Ni är verkligen fantastiska. Hur känns det att vara på Kristallengalan? Fantastiskt. Hur tänkte du här med din outfit i afton? Lite kort helt plötsligt. Och vad har du, what are you wearing babe? Vad är det för designer? Det är Ida som har gjort den här fina klänningen och den är lite mer casual men samtidigt så tycker jag man kan piffa upp det med snygga örhängen. Alltså du är ursnygg, jättehärligt. Vi sa det både jag och, när du kom här Jessica, vi sa det alltså, gud vad Anne är snygg. Väldigt snygg. Och vad säger ni killar? Också urstiliga måste jag säga. Vi försöker hem med dig från medien uppåt. Eller hur? Ja. Jo, men alla har inte lika snygga ben som mig, så alla, vissa måste ju ha långbyxor. Ja, perfekt. Eller hur? Hur känns det här att vara på Kristallengalan? Det är fantastiskt. Och jag vill säga grattis till era nominering i Let's Dance. Jag hoppas att ni vinner. Ja, tack. Vi kommer att göra det. Men ni har vunnit tidigare, eller hur är det med kristaller? 2 gånger ur 8. Oj, det är inte illa. Jag hoppas ni får en jättehärlig fest. Och rocka the carpet nu också. Ja, men det är bra för vi vill behålla dem. Fotograferna måste få göra sitt. Vi måste prata.